Hej allihopa, Wimpy Girl här och välkomna tillbaka till High School Dreams. Var var vi lämnade sist, undrar jag. Fine, talk to Emily about PD, talk to Issy about PD, talk to PD and Sue. It makes. Okej. Okej, förlåt att jag varit lite tyst där, men jag läste vad det stod. Och det första jag kan göra är att gå och prata med PD. Gud vad du laggar. Så. Förlåt för lagget. Nej. Push forward. Then you don't know me very well, because I'm one fierce chick. Yeah, I had your pet for a title. Don't worry, I don't fight. But you know what would make this kitty really happy? What's that? Hearing some of your tunes. Truth? I don't think I've nailed my flow, so I'd be embarrassed to let you hear. Everyone says you're the best DJ they've ever heard. You believe everything you hear? No. Then why are you worried about it? I'm not worried. I'm curious. I promise I'll be completely honest about what I think. You won't have to worry about that. Because I can't let you hear it. Oh my gosh. I just had a good idea. What if we played your mix to see if I want to dance to it? But what if you don't? You might not want to enter the battle. Why would I want you to test it then? Okay, I think all these years of watching records go round and round has made you a little dizzy. If I'm not dancing to the music, you've got to fix something. Right, and? And you won't embarrass yourself in front of hundreds of people. That's a good point. Okay, fine. Take it. But don't tell anyone. Okej. Okay. Så vi fick mixen av honom. No one will be there. And I want to know what you think right when it's finished. Cool. Thanks. Okej. Okay. Vad har vi för andra uppdrag då? Find Olivia's diary. Jag tror jag kan veta var den är. Ifall jag inte tänker fel. Eller det var kanske åt andra hållet. Förlåt. Ja, här var det. Ja, här är den. Nu måste vi bara hitta Olivia. Hon är åt det här hållet. Olivia, jag har din dagbok. Never fear, your diary is here. You saved my life. I can't thank you enough. Varsågod. Och hon glider bara förbi.
Jag tror jag kan veta var det sista skräpet är. I parken. För jag har kollat upp lite tutorials och sånt. Och jag har spelat själv lite. På min egna tid. Så jag tror jag kan veta var det finns. Här har vi en magnet också. Här har vi skräp. Hittar vi all skräp nu? 23 av 25. Men vad är det sista då? Jag tror att jag åker till köpcentret och köper lite kläder istället. För jag behöver köpa speciella kläder från en speciell affär. För att kunna bli upptäckt av Landon. Den där rika killen heter. Eller först ska vi gå och kolla på nya frisyrer. Kan jag göra. What can I do for you today? I have a makeover, please. Certainly, if you could come over here, please. Ska vi se vad som finns. Kan man inte se vrida på den och se hur det ser ut där bak. Mm. Där får väl bli bra. Ska vi kolla på som finns på hårfärger. Hon kan ha grönt hår. Får vi se vad det finns för ögon. Okej. Pengarsymboler. Åh gud. Nej, inga. Inga linser. Ska vi se. Där får nog bli bra. Så, exit. Thank you for coming. I hope you like your new look. Det är... Vänta, vart är butiken? Jag tror att det är den här butiken. Ja, det var det. Our fitting rings are in the back of the store if you'd like to use them. Ja, tack. Ska vi se. Jag är kär att jag plockar på mig lite saker.
får se hur jag ser ut i dem. Nej, inte den. Och där får duga. Så går vi och kollar hur de ser ut i dem. Jag gillar de här shortsen. Eller byxorna. Vad ska vi ha till? Kanske. Det är de här två som passar ihop. Men det tycker jag inte att hon ska. Jag gillar den här faktiskt. Nej, vad gör jag? Continue shopping. Så. Och nu ska vi ta bort lite saker. Vi har inte råd med allting riktigt. Mycket blir här. Den för mycket. Då börjar vi med att köpa byxorna. That color looks amazing against your complexion. Tack. We value your business. Please come again. Men jag tror att jag måste avsluta den här episoden nu så den inte blir för lång. Men tack för att ni kollar och så ses vi i nästa episod. Hej då!